Hej! Idag ska vi laga lite pannkakor. Äntligen torsdag! Ja, får se hur många det blir den här gången då. Kan Gustav, Ida och Erik äta med oss? Yes, bring them on bara. Så bra med Milda, som berättar när det är rätt temperatur att steka. När det slutar bubbla, i med smet. Känns riktigt bra det. Ellen och Marco kommer också. Kul, torsdagsrekord. Världens godaste, frasigaste pannkakor. När det slutar bubbla, stek Milda. Pappa, visst är det torsdag imorgon igen?